Så att jag vet inte om det är motorbyte nu eller vad vi ska. Jag hade bestämt mig för att gå där och sen tas platsen bort för man flyttar sig. God morgon. God morgon. Välkomna till söndagsdrinken. Nej, det blir bara vatten i den här idag tror jag. Jag drar ju lite sån här vätskesättning. Nej, men vad är det? Race-dag idag. Typ en timme till race. Så att ja, man är ju jävligt sugen ut att köra liksom. Ja, känns det bättre än vad det gjorde igår när vi avslutade? Ja, men det gör det väl ändå. Alltså det är inte mycket att göra. Som kvalet gick har det ju gått liksom. Så det är ju... Ja, det är den utgångssituationen man har idag. Men vi kollade förra året lite och det gick. Och ja, det går att starta långt bak och tas framåt också. Så att... ja, det känns som att vi konstaterat att det kommer bli en intressant start. Ja, väldigt intressant start. Och just den här ja, starten på den här banan är intressant vanligtvis. Liksom, så att, ja, vi får se. Vi hoppas alla tänker till kanske. Inklusive en själv. Ja, nej, så det blir nog spännande första varv alltså. Mm. Även andra kommer säkert vara tajt och inbromsningar upp mot IS. Och... Nej, så det är väl egentligen bara ut och ja, men släppa kopplingen och se vad som händer in i första början. Alltså, det går inte att tänka in en rytter eller någonting direkt just nu. Nej. För där det öppnar upp, det är där man får gå liksom. Man får vara kreativ. Ja, verkligen alltså. Ja. Man har inte direkt någon, man kan inte ångra sig. Och ja, man kan inte göra om. Det som blir, det blir liksom. Men det ser ändå positivt ut vädermässigt sånt. Det ändras lite grann till det mer ljusa hållet nu. Ja, nej, men det ser väl torrt ut. Ja, det var ju lite mörka moln och så nyss. Men det ska nog vara slicks på idag. Ja, men det är rätt skön temperatur ändå. Det är inte så här stekhett liksom. Så. Nej, men ganska lagom. Kan det vara 20 grader, typ 21? Så. Nej, så vädret går absolut inte klaga på idag tycker jag. Jag vet inte. Det är bara ut och ge hjärnet liksom. Ut i hjärnet och sen tar du som det kommer. Exakt. Ser du, förhoppningsvis är du glad efter. Jag hoppas. Yes, race 1 klart då. Ja. Hur gick det?
kommer det iväg oskatt liksom. Värnlöv fick ju någon pissstart liksom. Annars så var det bra start på oss, så då hade vi klippt flera liksom. Fick utsläppa av i mitten rundan. Sen valde jag line upp på kön, för jag visste inte vart jag hade den riktigt. Så jag valde line upp på insidan där. Sen var det väl tågåka, Kjelle låg och bromsade upp fältet mycket. Ja, men det gick inte att åka så fort som man ville i början liksom. Ja, Gustav, han antingen som man behöver klippa Gustav och Kjell direkt liksom. Det är bättre att vänta. Och som tur var så var ju Albin bakom och höll upp resten liksom. Så det hade det lugnt och skönt där och kunde åka och vänta ut det liksom. Men då började motorn och hacka typ. Motorn hacka? Så att, kände det första gången ut på start och mål. Sen nästa varv ut ur S1, eller ja, där varvet. Och sen ytterligare där på väg upp några gånger. Och sen bara, men inga lampor eller något. Så att jag bara, men vi får se. Sen bara hacka sista kören. Jag bara, fuck it, det är bara gå in liksom. Och sen... Något som inte funkar som det ska. Ja, så att jag vet inte om det är motorbyten nu eller vad vi ska. Ja, okej. Okay. Får hoppas att det inte är så allvarligt. Men... Ja, då är det stress i sånt. Ja. Då blir det nog väldigt exakt till reset. Okej, okay. Men det är sådana placering i... Ja, om vi hinner ta oss ut en hel bil, ja. Så tänkte väl starta nya igen. Nej. Det är synd när man förlorar liksom. Så stört med poäng på en sån här skitgrej liksom. Ja, det, man tappar ju väldigt mycket på att DNF, det så är det ju. Bara hoppas på det bästa och ladda om. Det var ju bättre igår till än va? Summerar dig? Ja, alltså summerar dig sett kan man säga en bra start från Oskar. Åkte med allihopa i gänget, 8:e plats tror jag. Så efter hälften av racet, efter 10 minuter, motor började gå dålig. Började hacka och missljud. Och sen Oskar tog beslutet att det är ingen idé att fortsätta i och förstöra ändå mer. Då bestämde han komma in, vi har kollat och så vi upptäckte att en sensor från intake manifold som har... konstiga värde. Och då... Nej, då är det enda som man kunde göra bara ta ner motor eftersom den sitter in i motor högst upp. Då var vi tvungna att
ja, först beslut var att vi byta motor. Men sen vi har sett att nej, vi hinner att byta sensor. Så vi plockar lite några delar av motor och så byter just den här sensoren. Och så verkar funka nu. Mm. Så vi håller tummarna på race 2. Ja, att det bara var den sensorn då, så ingenting annat. Ja, det verkar så att det var bara där. Men riktigt test blir ju under racet när bilen är varm och allt går. Ja, då får vi hålla tummarna i alla fall. Men ni hade ju lite möjlighet. Ni hann ju till och med lunchen. Ja, vi hade 10 minuter extra. Så det är ju rätt bra. Nej, alltså, jättebra jobb på teamet. Alltså, ja. Alla mekaniker. Det gick otroligt fort. Det har jag inte förväntat mig att vi kommer hinna. Som du sagt, vi hade 10 minuter till godo. Nu har det varit 2 race med den där motorn nu. Får det räcka med det? Ja, det är ju tredje gången in och ut med motor på 2 race helgen. Ja, men bra. Då kör vi race 2 då. På race 2. Jag vet inte, ni fick väl någon rapport av Piotrik typ vad som hade hänt eller vad de har gjort och så. Ja. Så att, ska jag vara helt ärlig så har jag inte full koll. Men det är samma motor i alla fall. Ja, de bytte givare. Ja, de bytte någon givare, ja, exakt. Så att det blir nog bra. Hoppas när givaren vill hålla lite längre. Ja då. Ja, hur känner ni för racet då? Varmt, ja. Tror jag. Nej, men det blir nog jävligt bra. Ja. Det är väl bara att komma iväg i starten och sen rullar vi på. Liksom. Det ser lite annorlunda ut hur vi startar nu. Eller vi startar på samma plats, men framför ser det lite annorlunda. Ja, men det syns efter racet, tycker jag. Ja, men det gör vi väl, hoppas jag. Ja, självklart. Hur gick race 2? Ja, inte bra. Bra start på dem runt omkring. Stökigt ner i första kurvan. Ja, jag ska gå på yttern. Bilen framför sig bestämmer sig att flytta sig under inbromsen. Liksom. Mm-hmm. Och, ja. Jag får gå ut och börja åka på gräset. Liksom precis så här för att klara mig. Men sen går det liksom inte till slut mer. Så, ja, då blir det som det blir. Oh. Så du var tvungen att bryta efter det eller? Ja. Mm. Jag och de andra två också. Det suger. Mm. För alla såklart. Så, nej.
Ja, vi har fått straff att det är jag som gör kollektionen liksom. Men när vi har tittat våran ombord så tycker jag ju såklart inte så liksom. Så att, ja, det är väl sån där. Vi har protesterat men den gick inte igenom för det går ju inte. Ja, det är så det ser ut. Från en bra helg på Anderstorp till typ den sämsta man kan ha. Vad är konsekvensen då av det? Ja, då är det ju 10 platser nedflyttning på nästa grid. Så race 1 i Danmark så är det nedflyttning 10 platser liksom. Och det är du kvalar alltså? Mm. Så tar du 10 plats precis? Tar jag typ 5:e så är man väl sist. Typ. Ja, okej. Okay. Men det är bara race 1? Ja. Race 2 så blir det då det som du... Ja, det borde ju bli så. Ja, men det suger. Helt klart. Nej, superledsen att det tar med sig liksom källa så på innan där. Men ja, bilen framför mig flyttar sig så jag kan liksom inte annat. Jag hade bestämt mig för att gå där och sen tas platsen bort för man flyttar sig så. Det är svårt. Det är inte... Det är, allt avgör sig på någon millisekund. Ja, liksom, det är nog ingen som fattar hur fort det går liksom. Nej. Ja. Så är det. Nej, men ja, tack för att ni tittade. Hoppas på lite gladare miner nästa. Ja, det var... Motstånd. Förra gången var det tekniska problem, nu har det varit andra sorts problem här. Ja, så är det. Nej, vi river alla jävla tältet då.